Hej! Det var inte tänkt att jag skulle starta en vlogg nu, men jag gör det i alla fall. För vi har börjat påbörja dit vi ska flytta. Hej från framtiden! Oh my god! Den spelar. Jag vill bara inflika att det har dröjt cirka 5 månader för mig att göra denna videon. Eller det har inte tagit så lång tid, jag har bara inte orkat göra den. Och jag har bara struntat i det helt enkelt, jag har inte haft någon motivation eller så. Men nu lägger jag ut den här videon i alla fall, trots att den är superrörig och ja, dålig helt enkelt. Men det kanske är någon som vill se. Och vill ni bara se resultatet av hur det blev liksom en house tour, så kolla inte på den här videon, för det är inte det ni kommer få se, utan ni kommer bara få se massa renovering och olika klipp och så. Så vänta hellre. Kanske dröjer 5 månader till tills jag gör en house tour, jag vet inte. Men jag vill bara förmedla det. Fortsätt gärna kolla. Och det är så äckligt här inne. Han som har bott där har bara lämnat allt. Jag har precis slängt massa kalsonger och skit som han bara har lagt på golvet. Här ska vi se. Vad sysslar du med? Jag filmar. Det är till min vlogg. Här i alla fall så ska vi bygga en gång in till Dennis Friggebo som är här borta, jag ska visa. Här är Dennis Friggebo och det är detta som kommer bli vardagsrummet, så allt här ska ju ut. Så typ här kommer den här gången bli in till det rummet som jag visade. Så detta kommer bli vårt vardagsrum. Oj. Och här är det som kommer vara våran trädgård typ. Det är ju inte det egentligen. Så här är tanken att vi ska bygga någon terrass. Så man kan sitta här. Kolla ut. Men jag vet inte hur jag kommer filma utav detta just idag. Alltså vi ska slänga skräp och sånt. Sen ska jag jobba 3:15. Men nu ska jag hjälpa dem. Alla handskar på sig. Så vi ska fortsätta bara slänga skit. Nej, vi har ju inget. Hejsan! Nu tänker jag att vi fortsätter den här lilla flyttvloggen. Igår tömde vi ju all skit och slängde det. Och idag så ska vi väl mest städa ordentligt med klorin. Ja, mycket städning helt enkelt. Jag har precis varit inne i stan och pratat eller boka tid med en SYV, för att jag har ju tänkt plugga i framtiden till sociolog eller socionom. Så det är det jag har gjort. Så nu ska jag hem igen, packa med mig katten och saker till honom för att han får följa med idag. Och så vi kan ha han ute i koppel. Fundera på om jag ska försöka få med mig mina utemöbler också. Det är ju 2 stolar och ett litet bord. Och sen en matta. Nu är jag hemma och jag kommer filma med mobilen tror jag i den här vloggen, för jag orkar inte dra med mig kameran för jag kommer bara ta bort den. Jag bytte om till lite sletna kläder så där för att jag ska vara redo för att bygga. Det är jättefint väder så jag måste ha kort på mig.
Men sen har jag en bikini liggandes hemma hos Dennis i Harplinge. Så jag lär väl ta på mig den också. Ska vi ta en katto också? Jag måste ha med hans toalett för han skulle aldrig få för sig att kissa och bajsa utomhus. Jag tror vi får ta och städa den lite innan bara. Behöver inte vara där. Jag glömde att filma, eller jag sket i att filma. Vi har bara torkat rent taket eftersom att en målare kommer och ska måla det vitt. Och så har vi torkat rent luckorna lite och så. Men det ser ju fortfarande ut som skit. Men nu ska jag ta med mig Gizmos grejer. För vi ska sätta oss och ta en liten paus nu. Jag och Helle, Dennis mamma. Kikuben. Kikuben. Jag visste mitt från. Visste du? Ja, 56 är den på längden. Vad gör vi nu, Esni? Ställ dig där. Va? Ställ dig där. Varför? Berätta vad vi gör. Jag har bara ditt mätverktyg på min telefon var, för jag stämde exakt på natten. Skojar du? Ja. Kan du inte vara här då? Ja, men jag tänkte jag vill inte filma heller när hon står. Nej. Vad gör vi? Nej, jag vet inte. Vi pappar golvet. Ja. Vi ska måla taket nu. Ha? Och så funderar vi på den balken där uppe. Sätta plåt genom hela. För det är väldigt ojämnt upp till taket. Mm, tack! Nu får det vara slut för idag. Nu åker hem. Detta får räcka. Jag tror att det som händer framöver nu är att han som är här och målar behöver ju måla liksom typ tre lager på taket och sen måste han ju måla väggen också, så det kommer ju ta typ hela veckan skulle jag tro. Eftersom man måste göra fler lager och så. Och när det är färdigmålat så ska väl Dennis och hans pappa börja riva golvet för det ska läggas nytt golv, och sen efter det så ska vi bygga den här slussen då mellan Dennis friggebo och lilla huset eller så. Så det är ju det och golvet som liksom är det viktigaste. Men sen ska vi även bygga ut köket också lite. Och så åka till Ikea bara och köpa det. Och sängen ska vi bygga upp på byrålådor. Så vi får byrålådor där så vi får lite mer förvaring. Så det är ju en del liksom renoveringsgrejer som sker först innan vi flyttar in. Det var det. Hej igen! Nu blir det många dagar och få klipp tror jag. Jag har inte börjat redigera än, men jag tror att jag har filmat säkert 4-5 dagar och knappt någonting. Så får det bli. Åh, gud. Idag är det i alla fall onsdag. Och jag är ledig. Jag har tvättat nu under morgonen. Jag har tänkt idag, eftersom jag är ledig, att jag skulle åka och kolla lite på natthusbord. Men jag vet inte, jag har kikat på internet och det är jäkligt dyrt. Och sen också så behöver vi natthusbord som man hänger upp på väggen. Eftersom att vi ska bygga lådor under sängen så kommer det inte funka att ha natthusbord som står på marken. För då kommer man inte kunna öppna lådorna. Så jag har funderat på att bygga egna natthusbord utav såna här typ äppellådor eller vad heter det? Såna trälådor i alla fall. Så jag ska åka och kika på det. Men först så måste jag tvätta klart.
Jag hittade på Clas Ohlson en som jag ville ha. Men jag tyckte den kändes så himla tunn och svag i materialet. Så det kändes ändå inte helt rätt. Så jag ska kolla på Jysk nu och se om de har. Just nu så är jag och Dennis på hans kompis studentfirande, som också är här i Harplinge. Så vi gick bara förbi lägenheten lite snabbt för vi ville kolla det ser ut. Och så skulle jag sätta de nya stolstynorna och filtarna som jag köpte. Så ska vi se hur det blev. Så mysigt. Jag köpte sådana här dynor och två filtar. Jag vet inte riktigt hur jag ska lägga filtarna. Jag får fixa det sen. Ska vi se hur långt de har kommit med målningen. Oj! Oj, vi ska byta golv så. Åh, det känns redan mycket fräschare. Ser inte det? Mm. När taket är målat. Mm. Har de börjat här? Ja. Ja, lite. Det är klart här. Nej. Men alltså, det är klart med taket. Ja. Eller taket klart. Men det ska målas om när vi har gjort slussen. Mm. Men toan, skulle vi dra sig en till strypning? Ja, har de målat här bara vitt eller? Ja, de har målat taket. Ja. Det känns ju redan mycket mer fräscht med vitt så. Nu var det nog en vecka sedan jag filmade i alla fall. Det har varit lite... Dennis tog studenten. Dennis pappa har fyllt år. Så det har tagit en del tid. Så vi har inte gjort så mycket med bygget. Däremot idag är det måndag. Och Dennis och hans pappa har hållit på sen de slutade jobba med att... påbörja den här slussen då som vi ska ha mellan Friggeborg och huset. Så jag tänkte åka dit och kolla hur det går för dem. Klockan är nu 7:30 så de har nått på några timmar. Jag har varit på jobbet, därav pre-vloggen. Slutade 7:15. Så jag är framme om några sekunder och ska kolla hur det går för dem. Massa skit ju. En säkmeter. Den kylen som är här. Vad är skrin? Mm. Denna väggen kommer att ligga då. Okej. Okay. Ska vi ha fönster kvar där då? Glad midsommar, eller ja, det är dagen efter midsommar, afton, så det blir midsommardagen va, tror jag, ja. Idag är det i alla fall lördag och vi är lediga, så vi är i vårt lilla hus och ska fixa här nu. Här har vi fått upp väggen och börjat med gången som ska in där. Här ska det vara ett trappsteg då, va, älskling? Ska ni riva det då? Nej. Hej, ska ni göra då? Och så har de tagit bort, kan man gå på detta golvet, älskling? Ja. Tagit bort golvet här också. Boom! Vad heter den? Vi kommer ihåg vasken. Vilken? Vi ska köpa den vasken under tog. Den billiga? Mm. Mm. Hur går det, Sving? Nej, jag fick ta... Vad har man dem till? Kommer jag inte få upp det? Alltså, det blir ju fantastiskt. Vem? God morgon. Klockan är runt 9 och vi ska åka till IKEA idag. Det är lite snabbis för jag börjar jobba 2:15. Och sen när vi har varit där och när jag är på jobbet så ska Dennis och hans pappa fortsätta på bygget. Ja, vi är jättetrötta.
Nu ska vi också till IKEA, det regnar lite. Kan du säga vad vi ska göra idag? Ja. Vad ska vi göra idag då? Vi ska sätta. Nej, men vi ska sätta ihop lite hyllor och skit. Ja. Och de har fixat här jättefint nu. Och här har de målat vitt nu i slussen. Så detta blir vardagsrum. Och det är här man kommer igenom. Så vi måste lägga golv och sätta upp lister i taken och så. Inte för mycket då. Nej. Vad fan ska jag blåsa? Jag har fått gå bakom hans rumpa ju. Ja, men jag vill se om den får plats. Det här ska ju bli spännande. Så, backa mot mig nu. Backa försiktigt. Nu får du lyfta lite. Kör nu, backa. Så, världsklass. Akta väggen. Nej. Så, kör nu. Ja, det blir perfekt va? Fy fan. Exakt. Tryck den. Håll emot. Tryck den lite mot den nu så att jag repar väggen bara. Kolla på detta då. Platsbyggen var så jävla bra. Vet du, det är inte mycket grepar du. Så, på gatan säger jag bara. Det är så jävla bra. Ja, kolla. Fantastiskt. Vi sätter bara den här så länge. Vi skruvar inte fast här nu. Ja, du får den snart. Akta dig två bara. Han behöver en ficklampa på sin. Klockan är nu 12. Och vi är i Harplinge. Vi ska sova här. Jag ska sova i den 90-sängen och Dennis på en madrass. Vi är på ovanvåningen av deras hus. Men imorgon ska vi fixa det sista. För vi flyttade över imorgon. Vi har ganska mycket kvar, ja. Ja, så vi kanske inte hinner. Så vi har typ 24 timmars arbete på typ, kan man säga, 6-7 timmar. Så det är mycket. Så vi ska upp tidigt imorgon. Det är därför vi ska sova här. Jag ska upp 7. Inte jag. Det är inte min grej att gå upp tidigt. Så vi ses imorgon. Hej. Men hyllorna vi köpte så att... Men när ska vi ligga då? När tog ni bort den idag eller? Det var i morse. Det är inte den. Proppat hela bilen. Och det spöregnar där ute. Men jag ska tillbaka till Harplinge. Men innan dess så ska jag köpa något som heter typ lack någonting, jag vet inte. Till toaletten. Ja. Fan, 27. Ja, det är 10 över 6. Nu har vi käkat pizza och vi ska åka till stan och hämta sängen.
hänga det med nycklar till lägenheten? Ja. Bra. Ja, ska jag säga en grej? Mm. Vi lägger alltid ut tofsar till Gizmo, så han gillar att leka med. Kolla nu vad vi hittar under vitrinskåpet. Nej, kolla hur många tofsar han har lekt runt med. Visst är det sjukt? Jag har inte letat efter dem innan då. Nej, jag har jättemånga. Ja, vi kan säga det. Skämtar du eller? Ja, men, jag hjälper pappa hela tiden. Tycker du? Ja. Hur många har vi gjort för det? Tre mobilar. Får slipa på nätterna. Det ingår i livet. Nu, hallå. Nu får jag med detta på film också. Ja, men du får spola ett sånt. Titta, lite fint. Lite chips i alla här. Då har vi bara ett vinkel igen. Ja, men jag har fler lådan längre. Skål! Skål! Äsling, har du din? Nej, jag har undan den. Jaha, aja. Skål på er andra då. Mm. Ja. Ja, hur är det försök att komma upp i sängen? Ja, men det var ju inte så jag fastnade. Ställ dig jämte den då. Här har vi ju lådan. Dennis, ska vi sätta i den dörren där? Mm. Nu har vi fått en inflyttningspresent här. Finns det bild på den? En pall som vi kan ha till sängen. Så att vi kommer upp. Åh nej, ska du hoppa ner den nu? Oj. Huvudet in i vägen. Hej! Har vi flyttat nu? Och han har kommit upp, Älskling. Va? Han kom upp. Det är klart, han är ju för fan en katt. Ja, men ändå. Hey, gubben, jag trodde han skulle så här, inte riktigt fatta. Ja, så. Ja. Det verkar han gilla. Här är pallen nu som vi fick av Hello och Fredrik. Men här ska du sättas en vit skiva sen så det kommer inte synas. Så. Kan du gå? Oj, det är lite trångt. Oj, oj, oj. Spännande. Ja. Nu har det nog hänt en del sen ni såg sist. Vi är långt från klara, men jag ska visa hur långt vi har kommit. Här har vi fått in tv, tv-bord, soffa, ja, allting typ. Sen här saknades ju en dörr innan, men den har de sågat till. Så här ska vi ha dammsugare och så. Ja. Yes. Vi har fått in matbord. Klädhängare. Skoskåp och spegel. Det kanske ser lite konstigt ut hur vi har satt det här. Men det är bara för att om vi hade borrat upp denna över dem så hade inte spegeln fått plats under fläkten. Och hade vi haft den mer dit och så hade den inte varit centrerad till skåpet. Så då valde vi att ta den ännu mer så att den skulle bli ännu mindre centrerad. För då ser det ut som att det är meningen i alla fall. Så får man typ ha någon blomma här eller något sen tror jag. Så, dörrarna har kommit upp också. Den dörren har kommit upp och den dörren. Sen ska du med lister och sånt här, tror jag. Det ska ju inte vara uppe så här i alla fall. Ja. Här kommer jag från framtiden igen. Och jag vill bara säga, eftersom att det inte blev något avslut på den här videon. Att tack för att ni har kollat så här långt. Helt fantastiskt om någon har gjort det. Och prenumerera gärna på kanalen så lovar jag att det kommer en house tour någon gång i framtiden.